스카이워크. 블랙잭. 파스널 스포크. 스포크 파스널. 스포크. 파스널 파스터. 파스널 스포크. 판. 파스널 스포크. 스포크 파스널. 야! 스폰지 스킨. 다음에. 네. 스텔레이크라는 거네. 알았어. 예스 또 블랙잭 오 가만있어 블랙잭 블랙잭 Scrap yogurt. Scrap yogurt. Speed. Speed. Scrap yogurt. Продать. Атом пуль. Стоп пуль. А, давай, брат, сэр. Стоп. Атом пуль. Револь. Svider jag rätt. Vänta, skräp jag. Fastnar jag nog. Kanske fick bort det. Kolla på fjäset. Ja. Smart. Snopphead. Oj! Ståndelse.
går skulle jag göra daglig uppgift här, gå till en vän som har varit ingen online. Så det gick inte att göra det. Typiskt. Såklart. Förlora allt man har vunnit. Vad fan är det fel? Det var spel. Fan, det var så bra. Ta en del av mig. Stånd, fan. Vad händer? Förlora bara jag. Bögspel. Alltså vad händer? Idiotspel. Fan idiotspel! Så förlorar jag bara. Fan för gott för basalt. Speljävel. Först, åh herregud. Så går det. Mögelhög. Stånd. Mögel. Vad fan är spaken fastnade? Rakt. Spaken fastnar bara. Så man måste trycka. Varför har den ligga på? Otroligt. Muppspel. Nej. För fel, förlorar bara jag. Idiotspel och jävlas. Du har dagens uppgift är dubbla själva. Sam.
sponsor. Fast, cosa sti là? Control. Ma Spock, la trovo. Sono Spock. Sono Spock, non controllo. Non controllo. Sono Spock. Spock è fastidio. Spock è fastidio. Spock. Fa Spock o fastidio? Fastna. Holsa. Spoken av den här kontrollen. Det är bara en bit. En bit av spoken som är kvar. Svår att styra till och med. Det går. Alltså. Uppgjort spel alltså. Klart. Yay! Rumpan står. Rumpan står. Ja! Äntligen vinner han. Rumpan står. Han är så trött. Ingen del chansar. Vad tror du? Stånd, tror du? Ja, rumpa röv. Det här var svider. Får typ skräp när jag var till. Ja. Här kommer det. Så ja.
그럴 거예요. 그러는지 뭐래. 그래서 드릴까 말까. 드릴까 했는데 그냥 드릴까 플러스 생각해. 그게 무슨 효과. 컨트롤 안 해요. Off to the Navy, you have to.